är i Abisko turiststation. Och det här, jag tror det här är Torneträsk som vi har bakom oss. Vi är här på konferens, eller vad man ska kalla det. Vi har varit i Kiruna och föreläst för Visit Lappland, hur man kan jobba med video och framförallt mobilvideo. Och när vi ändå var så långt norrut och bara sätter sig en timme till på tåget och åka upp till Abisko, det var ju en chans man inte fick missa. Alltså, det här kallas ju det blå hålet för att det är absolut säkraste stället att få se norrsken. Men om ni kollar på den här himlen, den är inte så jävla blå just nu, så vi har liksom så här lyckats tajma den helgen då det börjar snöa här. Och bara dagen innan vi kom upp till Kiruna så var det så här episka norrsken. Alltså så här, man bara, det där är Photoshop, så det kan inte vara. Såna norrsken var det. Och så kom vi upp hit och så började snöa. Där uppe, nu ser man nätt och jämnt liften som går där bland fjällbjörkarna. Men på toppen ovanför trädgränsen så har de ett litet café. Och nu i november-december innan skidsäsongen sätter igång så har de det ändå öppet. Så man kan åka sittliften upp på fjället och då få en ännu bättre utsikt på norrskenet. Men igår då när vi åkte upp där vid 9, då var sikten knappt 100 meter. Och när vi stod där uppe sen, vi var uppe i nästan 2,5 timme. Var vi där uppe och satt och väntade på och hoppades att det skulle klarna. Först och främst klarna, sen kanske få se norrsken. Men vi satt där uppe och så var vi ute med jämna mellanrum och tittade. Och sen så stod vi där och tittade ner här i dalgången där vi är nu. Och då såg vi hur ännu mer liksom, snö och dimma kom in. Så att vi stod och tittade på och då bara försvann turistcentret, järnvägen och bilvägen. Och det är mycket ljus i vanliga fall. Och det bara hopp och vi bara hopp. Då var det ingen sikt alls. Men vi har god mat. Vi har sjukt god mat. Vi har jättefint rum på vandrarhemmet. Det blir bastu ikväll om det inte blir norrsken. Det är ju nästan lika bra. Eller jag skulle säga att det är lika bra. Så att det är ju ett fantastiskt ställe. Så jag menar, du som ser den här filmen, om du får chansen att åka till Abisko, gjort. Det är bara att strosa omkring här vid kanjonen och titta på det här landskapet. Det är sjukt vackert. Hej Björn. Hej Sven. Har vi äntligen fått se lite norrsken nu? Du har äntligen fått se lite norrsken. Men jag har fått se norrsken nu. Ja. Jag är jätteglad. Det var inte jättestarkt men det var superfint. Men det var norrsken? Det var norrsken. Mm. Och en liten stund där så dansade det. Det tyckte jag var det finaste. Det var vackert. Och sen var det ju ett väldigt fint ställe också när molnen försvann och precis sista chansen vi hade att se det. Mm. Och så på målsnöret verkligen. På målsnöret och med snön. Det har ju snöat och varit molnigt och sen nu förlåt jag Abisko liksom så här. Jag tyckte det blå hålet var falsk marknadsföring då efter igår och idag, men nu kände jag att okej, nu förstår jag vad du menar.